Tjena! Välkomna tillbaka till lite Minecraft. Vi ska ta och försöka oss på lite mera... vad heter det? Hermit Pack. Jag var tvungen att flytta på de här grejerna. För som ni ser så börjar det brinna. Så jag flyttar dem dit. Och nu har jag hållit sig hyfsat lugnt. Vilket känns bra. Vi ska försöka få igång den här. Och jag hade gärna velat få igång den här Cursed Lasso. Men jag vet inte. Jag har varit nere i Nether säkert 152 000 timmar. Det går inte att komma i närheten av en gast. De flyger bara iväg. Hela tiden. Och problemet med det är ju att först måste du komma så nära så att du kan slå på den. Men du får inte döda den. Utan den ska ner till två hjärtan. Det betyder att du måste komma i närheten av den flera gånger. Och det går inte. Helt omöjligt. Så du gjorde en sån här soul vial. Så nu hoppas jag att i alla fall ska kunna komma i närheten en gång och bara fånga den i den. Så att jag sen kan lite mer kontrollerat fixa en gast som funkar. Men nej, jag kommer inte ens i närheten. Så fort de dyker upp så skjuter de sina eldbollar och flyger iväg. Men som inte jag kan flyga efter så... jag kan inte fånga dem. Det suger. Jag fattar inte. Värdelöst! Så. Det kan hända att vi måste göra en jetpack eller någonting. För att kunna flyga efter. Men så... ska vi ha den här, då behöver vi mekanism. Och gas. Hydrogen. Tar vi den här, då klarar vi oss visserligen på el. Men då måste vi börja industrial craft. Batboxar och massa såna jobbiga grejer. Ja, det kan ju hända. Jag vet inte om det finns något annat sätt att flyga i den här modden. Men det gör det säkert. Men jag har inte kommit fram till något. Så att så behöver jag såna här också. Prismarine charge. Så det finns väl nere i vattnet va? Men man ska också kunna göra dem via Botania. Frågan är hur man gör det då? Search. Man ska kunna search någonstans. Mana manipulation. Generating function. Apparatus. Mystical items. Type to search. Shard. Nej. Ja, det är det. Här kan man... ja, man kan inte söka härifrån. Nej, men det är självklart inte. Varför ska man kunna göra det? Jag vet inte. För att om man tittar så här. Så tittar man inte. Man tittar här. Där. Och så tar man här. Här, Botania. Prismarine Shard Botania. Prismarine Shard. Men... det liksom recipe, nope. Doesn't work. So så att om vi skriver shard här, kommer det upp två stycken då? Ja, det gör det faktiskt. Botania och den där, så vad ska jag kunna göra? Så att jag får googla på det, helt enkelt. För att det kommer vi inte kunna göra just nu i alla fall. Antar jag. För att först så måste vi få igång den där grejen borta. Och då ska vi göra så här. Då behöver vi någonting som heter conduit. Och då behöver vi redstone och silicon. Det tror jag att vi har här. Japp. Då behöver vi 6 stycken. Så. Då duttar vi in det där. Och då får vi förhoppningsvis det vi behöver där. Sen ska vi ha såna här. Då har vi där. Conduits. Bra. Sen ska vi ha någonting som heter crate. Open crate from Botanium. Då behöver vi bara living wood. Det ska vi ha där. Planks ska det vara, såklart. Kunde jag tro något annat? Så, då har vi den. Sen ska vi ha en pressure plate. Då har vi där. Ja, det är väl egentligen allt vi behöver. Så frågan är då.
Hur går det här borta? Det går hyfsat. En till. Det jag också har gjort är att jag har lagt på 5 stycken såna här unbreakable grejer. Så nu är den här unbreakable. Så den tar ingen durability. Vilket är jäkligt nice. Det funkade faktiskt. Men först, jag tänkte byta ut de här till något typ botaniska grejer för att de har bättre durability eftersom det går via mana. Nu behöver jag inte det. Nu kan jag ha den här. Eftersom den går aldrig sönder. It never breaks. Och det är nice. Då ska vi se. Vad har de där då? Där har vi dem. 3 stycken. Perfekt. Så. Och sen så gör vi så. Och då får vi 8 stycken sådana där. Okej. Okay. Då ska vi se om vi kan använda dem här. Planen är att vi ska göra så här. Vi ska ta bort den där och den där. Holy crap. Vad händer nu? Ah, den snodde de blocken. Det var inte riktigt meningen. Så här. Sen är plankan där. Då är frågan, kan vi ha en? Ja, det kan vi faktiskt. Titta. Det var inte snyggt. Men funktionellt. Och då är frågan. Vi kan dra upp den en till. Och så sätter vi kraten där. Men vad händer om vi sätter den så där? Då ser det jättekonstigt ut. Så det vill vi inte göra. Men om vi tar den här. Nej, den där. Sätter den där. Och så skulle vi kunna ha en. Oops. Oj, oj. Varför jackar inte de där i varandra för? Vad heter de sån där då? Hammer heter de, va? Hamner, det är något annat. Hammer. Oh, det finns ingen sån. Vad är då? Vilken wrench ska man använda då som funkar till allting? Vad jobbigt. Måste jag ha springa upp med 17 000 sån här wrencher här? RF2, smart wrench. Right click to change mode. Sneak, sneaky, sneaky. Den var i och för sig billig. Vi kan bygga en sån för att se. Och då behöver vi 2 labiz och en iron. Och vi ser om den kan göra så det är att vi vill att den ska göra. Förmodligen inte. Och så har en jätta wrench förmodligen. Yes. Inte. Vad gör en jätta då? Så här. Flippa upp den där. Då ska vi se. Hur gör vi en jätta då? Nej. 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 Åh. Vad jobbar jag med? Man har ju inga resurser i det dumma packet. För att. Vad heter det? Quarryt. Kostar ju Nether Stars. Men det vi skulle i och för sig kunna göra. Är att vi gör ett. En builder använder som quarry. Är det det vi ska göra idag kanske då? Vi får lämna Botania lite för att vi fick inte det där att funka här fullt ut. Ja, kan vi göra det. Vi dumpar av lite skit här. Som vi inte riktigt behöver just nu. Där ska vi alltid med oss om en gast dyker upp. Okej, vi får se. Och så ser vi. Och sen så gör vi sådär. Så. Okej. Okay. Då bygger vi en builder istället. Builder. Builderblock. Här har vi den. Och då ska vi ha machine frame. Okej. Okay. Lite mer lapis. Lite mer nuggets. Vad var det mer? Var det järn? Då har vi machine frame. Cool. Så ska vi ha bricks. Och då tar vi 25 sådana där. Slänger in där. Så vi får lite bricks. 25 kanske var ett overkill. 12 räcker vi bra. Stone. Lägger vi där. Sen var det mer va? Nej. En enderpearl. Jag har faktiskt bara en kvar. Shit, jag har inte ens en kvar. Wait, what?
Where's my enderpearl? Så det måste vi också hitta. Man måste fånga en enderman i en sån här och bygga en spawner och grejer. För att tråkigt med det här modpacket är att det finns ju ingen sån här dungeons. Ja, alltså det finns ju dungeons, men inga, inte så många som förra. De här special dungeons, för det fanns ju allting. Så att nu hittar man inte så mycket enderlilies. De finns ju en såklart, men om man väl kommer till en, då kan man lika bra slå ihjäl endermans. Så det kan hända att man måste ge sig ut på ett litet upptäcksfärd för att hitta grottor och sånt. Är det färdigt här nu? Färdigt. Vi behöver ju 4 stycken. 1, 2, 3. Det gick inte. 1, 2, 3. Det var det där. Okej, då ska vi se här. Skulle vi ha den där. Den där. Skulle vi ha den där. Och sen ska vi ha... fyra stycken redstone. Nej, vi ska bara 3 redstone faktiskt. Så var det bara de här kvar då. 6 stycken. Oj. Så, ska vi ha en till. Inte där i, här i. Åh, vad det går långsamt. Har vi en sån här Torturino? Där har vi en. Sätter vi den där. Så. Dunkar vi på lite här så hoppas vi att den spiras upp lite. Nej, det gör den faktiskt inte. Japp. Det var tråkigt. Aha, måste jag ha en range också. Så, nu. Det är ingen skillnad. Nema skillnad. Så. Och så bara en till. Men det vi också behöver är då RF Tools. Vi behöver här. Shape Card Quarry. Shape Solid Box. Den är ju fin. Sen har vi Silk Quarry, men den hoppar över. Sen har vi... vad är det för skillnad på den där? Ja, Fortune står vi för tusan. Här är Clearing, då blir det ett stort hål. Clearing Silk och Clearing Fortune. Men vi ska ha den första. Oh, den var speciell. Vad är det här för någonting? Shape Card. Inte så farligt. Lite sådana där och papper. Ja, okej. Okay. Då behöver vi mer sådana här. Upp. De här två ska dit så att vi får oss en bilder. Så, perfekt. Papper. Det är så att jag har, va? Nej, gjorde jag böcker av alla papper. Eller var det en annan målpack jag gjorde böckerna? Där är papper. Vad skulle vi göra med papperna då? Redstone. Och sådana där ska vi ha. Nu så. Shape card. Nice. Sen ska vi ha diamond pick och diamond shovel. Sen har vi 4 stycken diamonder. Och vi behöver inte den. 3 stycken sådana där, va? Sån. Ah, shit, vi behöver en till. Så. Cool. Sen behöver vi redstone. 1, 2, 3. Shape card quarry. Coolt. Är de här klara? Den är klar. Och den är klar. Bra, då ska vi ta den här. Så. Och nu är det så här att frågan är om vi ska iväg en bit. Nu finns det inga, jo, det finns ju fler dimensioner i det här. Men vi testar den här bara. Kanske måste ha en kista eller någonting och ha skiten i också. Hur jobbigt var det att göra en sån där crate? För de är ju riktigt bra. Crate.
Okay, vi behöver allt. Vi behöver... Jag är riktigt... Jag har använt upp allting. Spruce wood får vi använda då. Är det så? Där hade vi lite också. Och så tar vi lite sådana där. Vad ska vi se? Nu ska vi se. En sån. Och sen ska vi ha... Okej, vi ska ha sådana. 2, 3, 4. Ja, precis 4 vi skulle ha också. Och då fattas det sådana där såklart. Där. Perfekt. Då testar vi. Let's try it out. Ska vi köra... Och där är Enderman. Enderman. Spring. Det fick du. Du är nu en genie in a bottle. Ska bara få igång en spawner också. Men det kan vi göra sen. Nu har vi i alla fall offret. Skulle jag behöva göra en till sån där? Vad gjorde jag av dem då? Nej, skit i det nu. Blanda inte ihop här nu. Så. Okej, då kör vi. Då ska vi se. Ska vi ta den precis här utanför? Även om vi förstör för... Ja, det gör vi. Okej, vi måste rensa lite här bara. Så. Då ska vi se. Här. Här blir bra. Släng ner en builder. Boop. Bob the builder. Nice. Och den har ju jobbigt mycket sådana här interface-mojänger. Varför syns det ingenting för det? Wow, wait, what? Hur kunde jag ta skada av det där? Varför råkar stå in i den där rutan? Den bara... Okej. Okay. Då ska vi ha en southwest corner. Varför? Funkar inte för det? Men galen. Hur kan allting vara så jävla buggat? Oj, det finns ingen ström. Kanske därför det är så buggat. Oh, då. Varför tog han ström slut förresten? En. Det här båda är inte gott. Nej, precis. Varför tar den ström? Den drar all min ström. Utan att den gör någonting. Ja, det är för att den laddar upp sin interna buffert. Men varför? Super weird. Tool pickaxe level stone. Not harvestable. What? Jaha, vänta nu. Måste jag ha... Sneak right click on build to start mark mode. Then right click to mark two corners of wanted area. This item will cause the builder to quarry all blocks in the configured space and replace them with dirt. Max area. Ooh, holy moly. Okej. Vadå, så att jag gör så.
Select the first corner. Är det den diagonala eller är det... Second corner. New settings. Aha. Den är för att jag inte... First corner. Wait. Vad är du här? Skrämmer mig. Vi tar hit. Så second corner. Hit. Så. Ska vi se. Oh, wait. Vad är det? Install module. Dimension, press shift. Behöver en signal kanske? Den tar inte muntliga order, den måste ha en redstone-signal. Kan det vara så? Kan det vara så? Vi får se. Det som är lite jobbigare med alla de här nya modpacken, allting fungerar lite olika varje gång. Man tror att man är så här skärpt och kan allting, men nope. You have to relearn everything. Men det är fint kul också. Så, sätter vi på den där. Och så, pju! Nope. Okej. Okay. Sneak right click, bla bla bla. Then, this item will cause the builder to quarry all blocks in the configured space and replace them with dirt. Kan det vara så att jag måste... Ja, precis. Det är bara ett. Dimension 1. Aha. Det var ju tråkigt. Alltså jag måste göra Y-leveln också. Det här måste ju gå att göra på ett bättre sätt. Undrar om inte det finns en apparat till som kan hjälpa oss med det här. RF Tools. Vilket typ är en sån här som man kan skriva in vilka dimensioner man ska ha. Jag tror att det finns en sån. Jag är alldeles strax tillbaka. Tillbaka! Man klickar bara högerklick. Box, dome, bottom, sphere, cylinder. Ja, massa coola grejer. Men vi vill ha en solid box. Wait, what? Vad är det på box och solid box? Okej. Okay. Här så kan vi då skriva kanske någonting. Dimensions. 32. Och vad är jag för nivå? Jag vet inte. 130? Ingen aning. Sen kan vi voida saker. Frågan är om vi ska ha det. Bara på kul. Nej, inte de där. De behöver vi. De här grejerna skiter vi just nu. Så. Offset. Ingen aning vad det betyder. Så. Och så slänger vi in den där. Do a single run and stop. Undrar om det var den jag kanske klickade på innan. Okej, det var så då. Keep running with redstone signal. Stop. Do a single run and stop. Nu! Oh my god! Ah! It's working! Fy fan vad coolt. Vänta, är du klar? Wait, what? Current level builder 31. Kom igen, fortsätt! Det här lilla skitet räcker ju inte. Fast varför fick jag dirt för? Limestone. What? Kom igen.
Keep running with redstone signal. Om vi gör så då. 63. Okej. Okay. Jag förstår inte. Vad är allt som fanns i det stora området? Okej. Okay. Där. Så. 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 Det är så här då. 64. Nej, inte 64. Vi tar 128. 128. 128. Så nu vi kör ingen offset överhuvudtaget. 00. Vad det nu betyder. Solidbox. Är det det som är fel? Här är ju liksom hur många block som helst. Vi provar. Vi provar. Stopp. Nej. Keep running with redstone signal. Shit, shit. Current level. Ingenting. Det funkar en gång bara. Är det offset som spökar eller? Nej, jag har ingen ström. Ah, det är därför. Vad dum jag är. Ja, ja. Men hjärnan kan inte alltid fungera. Den fungerar väldigt sällan. Okej. Okay. Då gör vi så. Då ska vi se. Då hade jag inte behövt ändra på det här. Så nu har allting alldeles för stort. Okej. Okay. Aj, aj, aj. Tänk inte. Mer ström. Vi behöver massa ström här. Hur ska vi göra? Vi behöver typ massa med ström. Okej, okay, då får vi göra så här. Var har vi? What? Har vi? Oxäppling. Så, och så ska vi ha den där. Och den håller på att ta slut såklart. Där har vi Torturino. Vad är det för level? Vi tar den. 9x9. Ska vi se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Här någonstans borde funka. Yes. Så ska vi bara ha en liten manuell träfarm. Så att vi lite snabbt får ihop virke att elda upp i våra lilla generator där uppe. Vi kanske också ska behöva göra en pump från Nether. Så att vi kan skapa lite nedergeneratorer. Lavageneratorer. För att det är rätt skönt. Och då behöver vi ender pearls för att kunna göra ender tanks. Så, nu ska vi se. Egentligen ska vi göra om det till charcoal. Men står det någon burntown? 300. Och vad har charcoal för burntown? Charcoal. Idag. Ja, det är en jäkla skillnad. Ja, typiskt. Nu har det ju värt att göra det. De här har ingen ström längre. Ah! Alloys. Så här. Ui. Så sätter vi dem. Den där. Där. Så tar vi dem där. Så smackar vi in dem där. Och sen så förhoppningsvis. Kommer det ut någonting här som vi kan använda. Det gjorde vi. Men då ska vi inte ha den där. Då ska vi sätta den där. Och så gör vi. Nej. Så. Så när de är klara åker de in i generatorn. Och generatorn gör förhoppningsvis den här ström. Och då fick vi lite automatik på det här också. Men det var ju trevligt. Så. Och den där får ingen ström för all ström. Har den här borta förmodligen. Det var rätt mycket ström där faktiskt. Så varför gör den ingenting? Varför kommer du och stör?
Nu kör det. Oh, titta, hittar man så grej. Vad? Sugar canes. Okej, den drar trevliga mängder. Och skiftklickar. Current level 0. Owned by Birkendorf. Såklart! It's owned by me! Ja, men det här var ju coolt. Helt plötsligt, okej, så nu har den här jättebilliga. Förutom att den drar väldigt mycket ström. Kan då mina ut 512 gånger 512. Det är ju rätt nice. Coolt. Jag ska se, hur går det här borta då? Det går utmärkt. Den bara öser ur sig 300 RF per tick. Problemet är att quarryt kräver 300 RF per tick. Så att den här är ju duktigt eftersatt. Men den gör sitt bästa. Och det tycker jag är bra. Coolt. Då ska vi se hur vi kan få mer elproduktion. Och då finns det ju lite olika val här. Vi har ju mekanism har vi. För då kan vi använda de här de där wind generators. Det är ju rätt smutt. De gör väl en 60 också per styck. De lider på hur högt upp man har dem. De där ger väl 120, men de är jäkligt jobbiga att bygga. Men om vi tar en sån här. Ja, oh, nej, det är ju fuck. Det måste ha 18 000 olika maskiner för att göra det. Ska vi se om vi gör så här. Generators. Ska vi prova? Vi bygger en sån här bara för att se hur den funkar. Sten, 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 sten och knut. Sten. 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 Sten, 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 sten. Då skulle det vara knut också. Tre knut räcker inte. Så, perfekt. Boom. Boom. Missing. Ja, det är klart. Vi har den där. Så. Nu är det inte missing längre. Nu är det Olav Energy. Nice! Då ska vi se. Har vi någon hink? Hinkelbink. Nej, vi har ingen hink. Var är min hink? Vem har snott min hink? Hallå? Är det någon av er tittare som har snott en hink? Där är hinken. Fast det är fel hink. Den där hinken ska vara. Så går vi ta lite lava också. Då tar slut. Så, springer upp här. Det här stället där vi har de här grejerna får vi ju ta och flytta på. Okej. Vi häller på lite lava. Fick vi lava? 64 RF per tick. Okej, det var inte kanske den som hade mest ös i sig. Den är alltså lika bra som den här. Nej, inte som den där. Den här är lite sämre, bara 60. Den har. Jag satte den i fel. Hoppas att den kommer ihåg innehållet. Nej, det gjorde den inte. Varför ska man göra det? Okej. Okay. Interesting. Och hur kort tid höll lavan då? Det såg ut att gå ut jäkligt mycket. För det där lilla som vi fick. Så det kanske inte var någon bra alternativ. Oj, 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 vad fort det går. En hink lava. Producerar inte i närheten så mycket som vi behöver. Och det där kommer ju pumpa upp nedder ganska fort. Alltså. Ja, det var ingen bra idé det heller. He. Då är det nog de här passiva som vi ska ha då. Biogenerator i och för sig inte fel. Hur mycket genererar den i
Ja, det var lite så. Okej. Okej, men då gör vi så här. Jag börjar samla ihop lite mekanismapparater. Ursäkta. Och sen så försöker vi få till lite wind generators. Och så vill vi ha dem väldigt högt upp förstås. Men nu. Det får väl bli som det blir. Furnace. Oh, vänta nu. Det är de här vi ska ha. Culinary generators. Eftersom Torturino gör ju att mat är ju helt OP. Så det är de här vi ska ha. Vi gör en sån också. Fast nu, jag har ju tänkt inte göra så långa avsnitt, men nu blir det så. Att jag kan inte sluta. Då ska vi se. Jag måste bara göra det här. Samma igen. Nej, vad klickar man nu för någonting? Vad klickar du på? Fishing rod och en iron hoe. Iron hoe har vi där. Då ska vi ha en fishing rod. Är det en så man gör? Yes. Och sen ska vi ha redstone som vanligt. 9 stycken. Så. Vad har vi mer? Så var det en furnace. Då har vi här. Och sen så var det flint and steel däremot. Den kan bli lite jobbig. För jag kan ha använt allt flint. Där har vi en. Den är inte hel så det kommer säkert inte gå att använda. Nope. Okej, lägger tillbaka den och hoppas att vi hittar en flint här i. Såklart vi inte gör det. Ingen flint där heller. Hem! Allting ska vara så komplicerat. Så. Blupp. Där satt den. Perfekt. Då har vi en sån. Food energy. Så. Och då ska vi göra så här. Då ska vi slå igång den där. Så går vi runt så här. Det är så sjukt OP. Oh my god. Hur får man det här att bli mjöl då? Wheat. Ljus. Wheat. Wheat, wheat. Oh. Potatis? Sägmill. Precis. Sägmill. Och var ställer du den då? Den ställer vi ingenstans. Den har vi i fickan. Vi ska upp här. Ställer vi sägmillen här. Bara temporärt. Ah, den här är slut på... Den här där, det betyder att den där är slut. Det betyder att den här har visserligen lite grann, men då måste jag göra så här. Ah, det blev mycket nu. Det blev för mycket helt enkelt. Jag stänger av den där. Så att det inte alls den bara försvinner hela tiden. Så fixar jag till det här så det blir lite snyggare alldeles strax när jag kör alldeles ensam. Där har vi dem. De slänger vi in i. Varför försvinner strömmen någonstans? Stäng inte av den där bort. Ja, den fyller bufferten bergs. Sluta med det!
Så, för då börjar den här få lite... Jaha, nu ska vi se. Sets none in... Oh shit, det där var inte bra. Hur får vi den här sidan? Hur får vi den sidan att bete sig som den ska? Vi gör sådär såklart. Sagmill. Boom. Dröm. Ah, perfekt. Nice. Sweet. Sen så gör vi så här. Ska bara hämta en sak till. Så. Vart en specialkista där. Spruce chest blev det. Okej. Okay. Sätter vi... Nej. Oh, Jesus. Så gör vi så här. Så gör vi en push-pull på den. Ah, då blir det ju fel. Jag var lite för snabb där. Den där ska inte... Okej. Vad håller den på med? Graphite bar. Okej, det tar vi in en sin till. Så, in med den där. Så. Tar den där. Och så slänger vi in dem där. Och där. Så. Ska vi se. Och så culinary köret sätter vi bak till. Varför har det någonstans? I 32 bara. Mm. Not cool. Not cool at all. Har vi fått någonting? Vi har fått bröd. Jag vill ha... Ta bort den där. Bara för att se hur toasten... Hur mycket den ger i tid. Om vi slänger in ett bröd. Så får vi ingenting. Vi har ingen bröd. Om vi slänger in ett bröd, då får vi i 44 sekunder får vi 32 RF. Ja, det är ju pretty nice faktiskt. Sen så har vi... Wait, what? Blir det någon toast eller? Där har vi toast. Toastgagen. Där, och slänger vi in en toast istället. Jaha, och du var färdig då. Ja, vi får vänta 40 sekunder. Ja, det blir en 50 minuters video. Eller 40, 30. Nej, får se vad det blir. Kom igen, försvinn. Sluta nu. För att jag menar, har man 10 stycken då i alla fall 320 RF. 10 stycken. Sjukt mycket. Och den här MK2-an. Vad är det för någonting? Dragon's Breath. Åh, måste man ner i... Ändå leka. Men det kan ju för sig vara värt. Så, nu ska vi se. Oh, 1,30. Det där känns för bra, va? För den här, den drog ju lava som... Den kommer ju tömma nedder på en minut. Den här kämpar på. Där ökar det på. Han är klar, han har redan gjort all toast. Perfekt. Slänger vi in dem där igen. För då kommer förhoppningsvis... Och så kommer den... Ah, gud vad bra! Gud vad bra. Men jag fixar till det här så att det blir lite bättre. Lite sladdar, lite tänk, lite automation. Så ses vi igen i nästa avsnitt. Ha det bra till dess. Tjena, hej.